på GK-sullared. GK-sullared. Vi ska köpa julklappar och till jul och så. Vi ska poppa. Ja, och häng med på det här. Det kommer bli kul. They always pray on the lonely. But with you here nothing can scare me. Ja, nu är vi här på Gekos Ullared och jag ska kolla på jättemycket julsaker. Har ni julpyntat där hemma så skriv i kommentarerna. Vad ska du kolla på? Fiskegrejer tänkte jag. Ja, vad ska du kolla på? Fiskegrejer? Kanske? Mm. Du ska inte kolla på fiskegrejer? No. Och nej, vad ska du kolla på då? Så julsaker. Ja, det ska jag också göra. Ja, så vi har lite olika grejer vi kommer kolla på. Joakim kommer kolla på fiskegrejer. Jag kommer kolla på julgrejer och Adele också. Och sen ska Alicia kolla på lite smink. Och det är hur mycket folk här som helst idag. Vad är det ni hämtar? Duschkräm, yes. Det luktar äckligt, tycker du om eller? Tydligen, men slipper jag ditt schampo, tänker jag. Ja, mitt dyra schampo. Jag vet inte, vilken fick jag få? Två stycken dubbeldusch. Då slipper du använda mitt dyra schampo istället. Dubbeldusch. Adele, ser du någonting? Inte ett. Nej, vi får kolla. Ser du något, Alicia? Nej, vi går framåt och kollar. Jag vet du ska hitta nu då? Gummitant. Jag har två stycken i min hand. Eller, alltså nu så ser jag faktiskt något. Jag ser dem här. Gummipadsen. Är det där till dig eller? Det här är till mig. Men jag vill också ha en. Men vad ska du med bummipads till? Sminka. Nej, jag ska. Ja, Alicia, du har hittat någonting. Ja, de här. Eller innan såg jag faktiskt lite grejer. Eller framför. Ja, det är lite grejer överallt. Ja. Då kör vi igång framåt, Joakim. Framåt. Kör. Ja, nu är vi på sminkavdelningen, Adele. En av dina favoritavdelningar. Och här ser jag något jättefint. Oj, unicorn lösnål. Ser du någonting här? Ja. Lite intressant ser det ut. Din favoritavdelning också. Vad är du ute efter då, Alicia? De här var ju superfina. Unicorns. Med smink i, tror jag. Vad ser du? Här borta har vi sovmask. Ja, Alicia behöver nu få låna. Ja. Exakt. Ja, men vi hittar inte den. Så en sovmask är nu bra. Vi köper en sån här svart så ser man ingenting. 9,90 bara. Nej, men det är jättebra. Den köper vi. Bra hittat. Till vem? Till Alicia. Alicia, en ny sovmask till dig. Snygg ju. Snygg ju. Vad kostar den då? 9,90. Bra pris. Ja, vi drar vidare och kollar på sminket. Nej, den betalar vi. Ja, oh, här hittar vi mycket smink, Adele. Något du tyckte var fint? Väldigt. Ja, tycker du det? Du hittar ingenting här. Du bara längtar till fiskavdelningen, du. Ja. Här har vi smink, Alicia. Jag längtar till leksaks- och julavdelningen. Mm. Där kan jag köpa jul. Jag längtar till julavdelningen, ja. Ja, här har vi hittat sådana här press-on nails. De här slipper mig ha sådana limpa. Du har aldrig haft sådana naglar, väl? Passar de med mig? Ja, de passar med dig. Sådana kan du ha, för det är ingen lim på dem. Eller ska du köpa dem? Vad passar de på mig? Ja, det är de. Ni vill ha såna press-on nails. Alltså, mamma. De där får ni inte ha. Om man verkligen ångrar sig sen, kan man då liksom ta bort det? Ja. Då lägger jag in dem så vi kanske inte kommer. Sådana här press-on nails med unicorns på. Ja, exakt. Men då jag får nu hjälpa dig lite. Nej, det gör de inte. Det gör inte. Nej, det får du inte. Nej, inte detta. Det är bara sådana man limmar på. Nej, utan det här är för vuxna. Men de där press-on. Sådana kan du ta. Med unicorns på. Men det finns inte som man limmar på. Här är också. Med hjärtan och sånt. Är det här inte? Det är också sådana press-on nails. Hur mycket kostar de här? 40. Jag tror de här är små. Nej, jag tror de passar bra. Det finns sådana som man limmar på för barn. Det är de här, som du ser. Men kan jag inte lägga i dem här på käken? Jo, det kan jag. Ja, vi går vidare nu tycker jag. Nu drar vi in mot fiskaffären, tänkte jag. Nej, det blev lite annat innan. Ja. Det tar vi nu till sist. Nu längtar jag Adele till en avdelning, julavdelningen. Det är den som Adele jag vill gå till. Vi vill bara gå förbi allt det här och bara komma till julavdelningen. Ja. Det ska bli så kul. Ja, nu hittar vi någonting vi har letat efter. Jultvål. Det fanns bara en sorts, va? Det fanns sån här också. Den där tomten tycker jag också. Vi tar en sån jultvål, eller hur?
Nu har vi kommit fram till fiskeavdelningen. Ser du hur mycket fiskegrejer det är? Här ser vi en taggad pappa. Hur mycket fiskegrejer som helst. Är ni taggade tjejer? Där har vi pappan på telefonen. Ja. Men är ni taggade på fiskegrejer? Ni ser inte så taggade ut. Ja, du gillar fiska, Alicia. Verkligen. Men pappa är nöjd i alla fall. Hans fiskegrejer. Åh, man ser hur nöjd han är nu. Alltså, ser nu hur nöjd han är nu. Ska till fiskegrejer. Han har redan hittat en mössa med en LED-lampa som jag inte riktigt förstod vad han skulle med till. Men då sa du att om det är mörkt ute och jag fiskar. Yes. Ja, han är helt ivrig nu alltså. Du kan också ha den när du typ cyklar. Om det är mörkt. Ja, han cyklar inte så ofta. Ja, ni får jättegärna kommentera också om ni fiskar eller om er pappa fiskar. Den här killen älskar att fiska. Abborrar speciellt. Abborrar? Ja. Det är massa olika fiskegrejer. Här är massa stora fiskar. Ja, och nu har vi varit på många avdelningar. Vi har inte filmat så jättemycket. Men vi kommer såklart göra en haul på det här, vad vi har köpt för geckos idag. Och nu är vi på julavdelningen. Adele, hur taggad? Jättetaggad. Hur taggad? Jätte! Jag är supertaggad, så häng med på det här för det kommer bli kul. Och nu har Adele kommit till hennes viktigaste grej. Det är julpåsar. Har du hittat några? Här hittar du en gigantisk påse ju. Ser du några andra fina då? Ja. Du gillar julpåsar? Ja, det är fint. Jag ska titta här borta. Mm. Pappa är taggad. Alice, hittar någonting jag tänkte igen. Ja. 10 dubbla. Julkort med kuvert. Men jag hittade något jättekul också. Ett spelande julkort. Ja, julkort med kuvert. Och det stödjer barncancerfonden. Ja, det är bra. Och här plockar de på sig. Hur går det, Adele? Det är hela händerna fulla. Skulle du också ha sånt som... snyggt. Sånt som Alicia hade med barncancerfonden. Vad menar du med barncancer? Alltså de ger lite av pengarna till barncancerfonden. Det är det jag betalar. Ja. Så ni fattar inte vad som händer. Vi är inne på Ullared. Vi plockar den sjukaste kundvagnen. Parkerar den vid restaurangen. Då kommer någon och snor våran kundvagn med all shopping. Och jag har aldrig sett så mycket folk där inne. Alltså jag vill inte filma nu. Jag är för irriterad alltså. Ja, men jag går till kundtjänst. Hej! 40-34 har blivit stulen, säger jag. Så hon alltså, ropar, vi har hon, flera timmar. Jag vet, hon ropar ut i högtalarna. 40-34 kundvagnen såg senast vid restaurangen, har ni sett? Vi har gått runt i flera timmar, ja, alltså. Jag vet, hon sitter där typ en... Säkert en halvtimme och väntar på att hitta vem. Vi sprang runt och letade överallt. Och det sjukaste var att vi har ju varit på Ullared många gånger. Mm. Och den här dagen var den dagen där det var flest människor någonsin vi har varit där. Mm. Och då har det ändå varit jättemycket folk många gånger vi har varit där. Med massa kö och allting. Mm. Men den här gången så var det alltså, det har aldrig varit så mycket folk. Så det var folk överallt. Vi gick där på exakt. Och vi gick där i flera timmar. Mm. Och plockade och hittade de grejerna vi skulle ha. Mm. Och jag var så himla glad när det var klart liksom. Mm. Och så skulle vi gå och käka. Mm. Liksom för vi var så trötta. Vi behövde få lite energi för att ta det sista. Och sen kommer vi ner så är det ingen vagn där. Nej. Och jag har aldrig varit med om det här innan. Nej. Så jädra dåligt alltså. Och jag visste exakt vart den stod. Ja. Men jag letade överallt. Nej, och då ropade ut. Spårlöst borta. Så då har vi ett alternativ. Ska vi hämta en ny vagn och gå i 2 timmar? Vi skulle stänga om en halvtimme, Joakim. Det gick ju inte. Nej, det hade vi inte kunnat. Men jag menar, skulle vi hämta en ny vagn och försökt? Nej, det hade inte gått. Vi hade gått i över 2 timmar och plockat det här. Så då fick vi komma fram till att nej, det går inte. Så vi fick gå ut utan shoppingvagnen så att... Nej, så jävla dåligt. Riktigt... Kommentera där nere om ni har varit med något liknande. Att ni har gått runt på Ullared i flera timmar. Och det var hur mycket folk som helst. Så man fick panik där inne. Mm. Men vi kämpade oss igenom. Mm. Att någon bara tar er vagn. Kommentera där nere om ni har varit med om det. Nej, så att det vi kommer göra nu är att vi måste åka tillbaka. Ja. Kommentera gärna lite kärlek till oss om ni vet att vi ska åka dit igen. För vi måste tillbaka och handla det som vi inte fick med oss nu. Det är väldigt ledsamt för att vi hade ju gått runt där väldigt länge. Och då, vi blev ju liksom som mamma sa, väldigt glada att det var klart. Men då så liksom... Skulle vi bara gå och käka liksom? Och då var liksom kundvagnen borta. Och då tänkte vi liksom, vi kan inte gå runt i 2 timmar för det stänger om en halvtimme. Och vi hade ju gått runt i jättemånga timmar och bara letat. Men varför vill man ha våra grejer liksom? Ja, man bara, men det fanns 1000 olika andra kundvagnar liksom. Ja, men inte ta någons kundvagn. Men liksom, alltså det fanns liksom massa andra kundvagnar. Bara för att de kanske skulle leta efter det som vi hade plockat. Då kan de väl leta själva.
Men ska vi säga hej då? Det är att tumma upp, prenumerera, kommentera något fint och sätt på din klocka.